morgon, klockan är 20:10 och jag ska vara på brunch. Jag kommer ihåg vad det här, jag ska på brunch så noga. Alla här traditionerna har vi haft väldigt länge. Noterna, det är en av Pontus sju gudmödrar som vi umgås med. Och alltså när man var liten, det brukar vara så från 9 till 1 typ eller något. När man var liten så vaknade man 6 och var så taggad på att åka. Alltså man var så hungrig också för att gud, 9 var så sent att gå upp. Och nu är jag tvungen att ställa alarm och allting. Jag är så jävla trött, jag inte ens sminkar mig för jag är så jävla trött. Och vi har så bråttom när vi är iväg. Alltså skillnaden är att man har förut ut att det här var jättesent. Så var 9 och nu tycker jag att 1 som ska hem från är liksom tidigt. Fan, jag är helt trött. Jag sov ändå 8 timmar i natten och så är jag trött. Men en familj är den, så jag tror att jag tog det själv för att de blev ganska glada när jag vaknade, men de har inte åkt än. Ska vi åka eller? Ja, bra, jag är klar faktiskt. Alltså jag ställde alarm klockan 9 och då tror jag det att man hade åkt dit. Så gick jag upp och såhär, på toa typ. Och så har jag någon som pratar typ eller något. Och sen så skrev de i vår familjs kikgruppchat bara, vi åker om 10, jag bara, är inte det redan där? Den här frisuren har jag börjat ha fett mycket. Jag tar upp överflödig hår så att man har en liten krämmare. Very nice. Jag tror det är så flottigt. Jag tvättade igår egentligen. Men jag tvättade här inte igår. Och jag kanske, men jag tränar inte idag. Ska jag tvätta idag? Jag tror att jag tvättar imorgon. Alltså. Och nej, vad hände med din mest Pontus? Jag tog av den för att mitt hår var väldigt mjukt. Nej, för att alla sa att det var ful. Har du sett Gödas keps? Du borde känna på mitt hår, Michelle. Nej, det är hans keps. Han glömde det. Folk gillar att ta på mitt hår. Jag förstår inte Gäddas keps. Nej, skulle vi ha sagt någonting? Det var det, jag sa. Jo, du visst. Tarsan, du är gullig. Oj, oj, oj. Jag har ont i knät. Aj. Aj, jag blev ens skjuten av intressepilar. Aj. Michelle är en sån person som inte har någon sympati för någon alls. Va? Då åker vi. By the way, vill ni ha grymt, grym service? Igår jag sa om Jesus. Ja. Skäms du? Nej. Nej, jag vill inte köra när det är halt. Jag skäms inte, det är bara att jag ångrar. Du är Pontus. Ja, jättegärna faktiskt. Han är only 15. Nej, det är halt, jag vill inte köra när det är halt. Det är inte halt, Michael. Du vet inte vad du pratar om. Okej, ska jag köra då? Om du vill testa. Nu lämnar vi Tarsan hos morfar och farfar. Åh, okej. Hur bra är jag på att köra? Jag kommer ju då jättinga. Det säger man inte. Thomas, hur bra är jag på att köra? Thomas. Thomas. Du är jättebra på att köra. Jag vet. Inte särskilt. Jag vet. Och det här kläder du brukar klättra innan var liten. Vilket då? Ja. Det var inte så högt. Titta! Hallå! Alla Hotels fans, vi är på brunch. Brunch. Har de den? Ja, det kanske de har. Det är mamma. Okej, då har vi men det. Och vi har precis ätit morotskaka. Det är kul när vi inte tar oss förbi. Det är slut. Ja. Vincent, gå och tvätta munnen. Vad är det här? Vincent, gör det nu. Vincent, gå och tvätta munnen. Här är... Vincent. Vincent, med en 100 snabbt. Min story. Ja, men en story. Ja, jag filmar. Vincent, tvätta munnen innan du går någonstans. Vilken rolig så här lins. Man blir ju helt så här. Det är jämför på det. Det är det. Undrar om Pontus har vuxit om. Ja, du har vuxit om. Michelle får kolla. Hon är lag och lov att se. Jag ser inte. Och så testar vi. Jo, Pontus är längre. Lilla bästa. Två centimeter. Åh nej, vänta, hur gör man? Jag vet inte längre än dig. Ja, nu får ju du göra det. Sen får jag göra. Han hade får jag. Nu vill Linn testa också vem som är längre. Men Linsam.
med hund. Och hon ville också att det var fint. Mm. Eller hur? Mm. Hej Shima. Hej katten. Var har Lin gömt sig någonstans? Lin. Var kan hon vara någonstans? Var han nere? Här inne var hon nog inte. Här inne. Jag hittar inte Lin. Var kan hon vara någonstans? Lin! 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 Verkligen bra på att gömma sig. Är det du också skulle jag säga? Hon ligger där. Men sen någonstans. Seriöst? Ja. Vad fan, jag trodde hon var här. Jo! Här är hon, den lilla musen! Gud vad bra du gömde dig. Kör för fan! Kommer du närmare? Kom närmare Pontus! Titta vad du kan. Du har fått det bra! Skjut hög, nu skjuter du bara på hans ben. Sitta efter dig igen. Hemma är så jävla trött. Alltså, först så skulle jag köra alla till Decathlon i Skärholmen och Dollar står där. Min brorsa skulle köpa och hämta någon. Han köpte en byxor, vet du fan. Och då köpte jag, medan jag stannade på Decathlon, köpte jag två par solglasögon på Dollar Store. De här röda och de. Med very nice. 30 spänn styck. Och så köpte jag en torrschampo bara. Det var något nytt märke. Eller alltså det här Therese Lindgren testat, jag vet fan. Hoppas att det är bra. 40 spänn. Och ja. Det var det. Eller ja, sen skulle jag köra hem allihopa. I övningskörsbilen eller vad man säger. Och så åkte jag direkt och skjutsade iväg Emilia till hennes kompis Olivia. Och Olivia är då min kompis Claudias lilla syster. Oj, oj, oj. Ja. Det är klockan slags två. Jag är så jävla trött så det inte går att lägga mig ett tag och sova en stund. Jag, liksom ingen BH, yoga pants, eller ja, kofta och flottigt hår och allting. Jag träffar Olivia nu, gå på bio. Oh. Jag ska se Skönhet och Odjuret på Sergel och, nej, jag är på Sergel. I 3D också. Jag tror jag kan ha några 3D-glasögon här. Om man tar med sig, det får man inte betala tror jag. De här är ju faktiskt otroligt snygga. De här ska jag ta med mig. Oj, men gud. Hallå. Oj, jag känner att det är lite miljövänligt så man inte behöver producera så jävla många. Man får hoppa att ta med sig. De här köpte jag. Alltså man får ju sån här, eller köper sån här när man går på bio. De här är till och med dammiga. Vad är vanliga frågor för att ha de här snyggingarna? Hakuna Matata. It means no worries. Presentera. Nej, alltså.
Okej, det blir jag. Ja, lite grann. Nu är jag och Lia förbi här, lite mer sagt. Och förlåt. Vill du visa vad du har köpt? Förlåt. Ja, of course en Red Bull. Koffein. Största storleken. Hur mycket innehåller den? 473. Ja, 473. Har du druckit mycket Darien? Nej, eller... Va? Nej, faktiskt inte. Jag köpte bara. Jag har druckit 2 koppar kaffe. Och den här vitamindrycken, eller... Ja, men den dricker ju bara imorgon. Och det var beroende, så att säga. Ja, sen har vi köpt såhär pyttesmå chips. Såhär gulliga. Och här är ju ljus. 2 olika smaker. Ja. Och sen... En Mountie och de här sexiga glasögonen. Fantastiskt. Men så jag kör. Min är snarlik. Vi har chipsen och sen så har vi Red Bullen. Men jag gillar att det blir så högsta volym. Ja, det finns jävla högt reklam. Har man ens produkter? Mango! Nej, men inte tidigare, så vi får se. Det här blir någon skitbra. Jag är fett taggad. Jag har haft mango-bio förut. Vilket film ska vi se? Kanske ett nytt vinnande koncept? Ja, jag rekommenderar det här starkt. Från bak. Vad... Vilket film? Skönheten och odjuret. Fast du kan inte säga än om den är bra eller inte. Nej, vi ger en review sen. Ja. Vi hörs om 2 timmar. Ha det! Så... Hur var filmen? Oj, nu kanske jag stänger av kameran så. Den var helt okej, den var bra. Men den var längre än vad jag trodde. 2 timmar. Åh, 9 minuter. Ja, det var fan galet. Ja. Nej, men den var bra, men jag vet inte om jag gillade om att de sjöng så mycket och texten inte stämde. Ja. Det var så här. Okej, här kommer ett klipp till jag filmade. Och man kan se det, alltså, det de sjunger. Alltså ingenting med det de säger eller texten som gör, det är helt sinneskult. Och så börjar de prata också. Då pratar de om helt... Och då kommer han i bakgrunden, jag känner inte. Det var helt oväsentliga texter. Här kommer det. Visst var det galet? Helt sjukt. Ja, fy fan, vilket jävla... Oj. Men det var så jävla konstigt. Det var liksom, de sjöng en sak. Då stod det en helt annan sak. Jag reagerade på första början. Aha, hon bara... Då stod det så här, hon får sitt. Och så bara... Det måste vara någon galen person som har skrivit... Förlåt. Oh my god. Ja, då. Jag beställde upp så att tumman inte hade startat. Oj. Kom, men man försökte inte dra ut hela grejen. Ah, ja. Tack för idag. Då avslutar vi vloggen. Ses imorgon. Jag gillar att alla tittar också. Hej då vloggen, ses imorgon. Hej då, puss.